Jo, jag är lite osäker på vilken skillnad det är mellan att lösa en ekvation och att förenkla ett uttryck. Så då har han löst ekvationen på det här sättet då. Och sedan så har han förenklat och fått fram det där svaret då. Och frågan är Joes lösningar korrekta och motivera ditt svar här? Och det vi kan göra här då, det är att titta på hans ekvationslösning. Vi har 3x där och ett till x, ja det blir 4x plus 4 och dela lika med 100. Sedan dividerar han samtliga termer på vänstersidan med 4. Och det är bra och det får man göra så länge man dividerar samtliga termer på högersidan med 4. Och det har han också gjort, så det här steget är helt korrekt. Och 4 genom 4, ja det är 1. Och 4x genom 4, det är x. Och 4 genom 4, det är 1. Och 100 genom 4, det är 25. Så det där är också korrekt. Sedan har han subtraherat 1 på båda sidor. Så x är lika med 24. Så svar x är lika med 24. Så det här är helt ok. Så svar. Jo. Har löst ekvationen korrekt. Sådär, det är inga problem. Sedan ser vi då den här förenklingen. 3x plus 4 plus x. Ja, 4x plus 4. Det är lika mycket. Sedan så dividerar han med 4 här i båda termerna. Och får den där likheten. Och om nu det här skulle vara en korrekt utförd, ett korrekt utförd förenklingssteg, så eftersom att jag har likhetstecken här, så ska det där vara lika med det där. Och det ser ni ju att det är det ju inte. Så här har han gjort fel. Så det här är fel. Så där får man inte göra. Men däremot så har han alltså, jo, har däremot gjort fel när han förenklat. Om man dividerar termerna med 4 förändras uttryckets värde. Sådär. Och när man förenklar så får man inte förändra uttryckets värde. Så därför så är det fel. Om det, man däremot gör en ekvation, så är det okej att förändra vänstersidans totala värde om man förändrar högersidans totala värde på samma sätt och lika mycket. Så det är därför man kan göra det där steget när man gör ekvationen, men inte när man gör förenklingen.